Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Jag tänkte jag skulle avgubbifiera S80 pytte lite. Den har ju såna här blinkersglas som traditionellt blinkar. Så jag tänkte sätta på ett par såna här svarta istället som då har en annorlunda LED som istället för blink, blink. Ja, ni fattar. Ja, sådär. Jag har bytt på en sida bara för att träna mig lite grann. Och det är inte jättelätt att få av den där blinkerskåpan. Antagligen gör jag väl fel. Sen den här själva blinkersen. Den är ju inte riktigt samma fina kvalitet som Volvo original. Men det skiljer lite grann i fästena. Det måste jag ju säga. Största skillnaden är ju att här är det borta en bit som saknas. Här är ner till sig är det en liten instiktsmoj. Och själva fästet som du knämmer lös är lite annorlunda. Men så är det ju när man köper andra parts grejer som inte är original. Ja, man får väl vara glad i det lilla. Men jag tänkte att vi försöker byta tillsammans på den sidan som är utåt oss här. Där jag har lite större utrymme att filma i garaget. Vi kör igång. Jag tänker vi vänder ut backspegeln så vi får det lite lättare att jobba utåt. Och så vi tar den från utsidan. Ja. Knäpper loss den lite försiktigt. Liksom så där. Här finns det två kablar. Kan vi enkelt lossa. Trodde jag. Man har älgat lite den här rackaren. Där kom den i alla fall. Så, då kommer jag ihåg åt vilket håll man ska sitta åt. Ja, de här kan lossas, de får man vara lite försiktig med. De ska ju skjutas tillbaka. Se här så vi ser samma sak. De ska ju in i de här hålen igen. Här ligger det nog fett, skulle jag tro att det är. Kanske man skulle byta ut och sätta dit något nytt, vad vet jag. Vad jag kommer göra nu då, det här blir lite svårt att filma, men jag kommer att trycka här och pressa kåpan utåt, bakåt, lite uppåt och så ska jag köra in ett verktyg här på sidan och arbeta mig så jag får upp eller ut och upp kåpan på ett så säkert sätt som möjligt. Men det ska nog gå. Jag är i alla fall lite förberedd här och bara lätta lite grann. Så. Fel här. Fört in den där. Så kommer det sakta men säkert här. Där åkte den tillbaka. Man får ju arbeta här med
milt våld. Two very boring minutes later. Den här har ju en tendens till att vilja... och vilja ge med sig. Men jag bara gillar läget och fortsätta ändå om jag vill komma åt här. Nu händer det något. Så. Milt våld. Det var här jag fick upp skruvmejseln. Då trycker jag så de här kommer över kanten. Och jag tror faktiskt att den klarar sig helt och hållet. Ja, om det där var bökigt så kommer nästa steg bli lättare i alla fall. Vi lossar kontakten här till blinkersen. Lite stift där och så bara putta den bakåt. Så är den back. Då är den back. Här är det ett litet stift. Trycka in lite med fingret på det. Då kan jag lyfta upp hela blinkersen och så få ut den där. Och så kommer den loss. Det där är jättelätt. Och så kan vi ju, innan vi sätter lite nya rackaren så kan vi koppla ihop den först. Sådär. Där sitter den ordentligt. Så lossar vi lite på plasten. Och den kommer in där som den ska. In med den här. Jag tror vi vill ha bort plasten under till här också. Och då försöker vi lista ut åt vilket håll kåpan satt åt. Försöker vi få ner den här ytterkant först. Eller nederkant säger man väl kanske. Då kan man ju vrida lite på spegeln så man ser att det ser okej ut här på insidan. Och så hänga över lite så ni inte ser någonting. Och så jobbar vi in den lite. Så. Där är jag nöjd. Kan jag ha in dem här. Så. Skitlätt. Att det som bara glider dit av sig själv är så jäkla svårt att få bort. Men det är det. Man är lite feg. Man vågar inte ta i riktigt. Köpa nya plastdetaljer. Det kostar pengar. Så att man är lite försiktig. Jag står ju och pratar och visar och förklarar vad jag tycker och tänker. Och ni ser ju ingenting. Jag pratade om att jag var lite tveksam till det svarta blinkersglaset. Men jag tycker det gifter sig väldigt bra med det svarta runt omkring. Och i dessa tider försöker ju alla göra sån här kromdelit.
Jag tycker fan det är rätt snyggt med krom. Men så jag var lite tveksam. Men jag tycker det blir rätt bra ändå. Jag är rätt nöjd i alla fall. Nu sätter vi dit blinkersglaset igen. Och ja, sen så är mäcket färdigt. Och då måste vi se om det blinkar också. Det här är inte hela världen. Om man sätter de här tvärtom. Det gör faktiskt ingen skillnad alls. Om man ska vara helt ärlig. Så. Nu är de i. Nu ska vi passa i de här i hålen här. Öppna lite. Känner att det blev bra. Och så. Trycker vi till där. Har den knappt till lite överallt. Och så kör vi bara någon form av clean wheel ska vi inte ha. Kör vi bara lite någon form av rengöringsmedel på spegeln. Så slipper vi glömma av och tycka att det ser konstigt ut efteråt. Jag tar faktiskt lite på alltihop här. Sätter vi väl på vanligt blinkersen. Så hoppas vi att det blinkar på båda sidorna. Och det gör det. Jag håller samma tempo som övriga blinkersen och jag får inga larmfel heller i cambusen. Ja, men då har vi ju fräschat upp bilen lite grann. Om man nu tycker det. Tycker man det inte så ja, men då behåller man sina gamla blinkersglas. Det är ju faktiskt upp till var och en och tycka själv. Men tyckte ni att det här var roligt? Vill ni se att jag sätter in något annat modernt på bilen så kommentera det gärna här nedan och föreslå gärna vad jag ska byta inom rimliga prisgränser tänker jag. Jag ska faktiskt titta vad de här kostar. Ja men här har jag faktiskt hämtat följesedeln. 1000 kronor kostar de här så att det kan man väl tänka sig att göra någon gång ibland och sätta på, men jag tycker personligen kanske att det finns roligare saker att lägga pengarna på, men jag tyckte ändå så där höjde utseendet lite grann. Så jag känner mig faktiskt rätt nöjd med både priset och utseendet. Ni får ju absolut tycka vad ni vill. Hur som helst, hoppas ni hade någon glädje av det här. Så syns vi snart i en ny video. Hej med er. De här de sparar jag den dagen jag vill ha på originalen.